bästa här, det var faktiskt en av de bästa i världen faktiskt. Topp 10 i världen. Vadå, var Obama med och rejda? Nej, bättre än Obama. George Bush kör ju... Han kör ju hoppet. Ja, det är han. Norman då. Varför prova ens? Det är väl helt utomlödigt då. Men den har varit med den här Norman tuggar och tar honom. Eller hur, liksom att jag kommer att överleva ju fortfarande det här. Jävla skönt. Jag tappade väl. Fyrte. En sad. Ett. Två. Bästa möjliga för att få utstryck i det bästa möjliga för att köra en hajt så är det bästa.